Og mannen heter Jakob Atten, jo. Jeg sier Jakob. Det er også for at jeg repte i morgen. Det er lott. Og jeg har fint, jeg har en gang sove på sammen. Kan jeg lønne tenke til, eller tenke oppe han, mann? Jakob, du kan ikke lønne sove på sammen fra henne, Jakob. Og mann, jeg har ikke råd å se på noe som sove på sammen. Jeg må lønne tun sove på sammen. Men sove på seg grav skitten. Jeg har livet innom for mann her. Og mann. Nei, Jakob, du kan ikke få ham å sove på sammen. Ja, men kan du ikke vaske han av henne som, mann? Nei. Du skal ni runt då. Det är Bartal, han har funnit sova på sig från pappas hund. Och det är pappi han säger. Visst pappa Bartal köpa han får bara om han är vörjus ju köpte han och han sova på sig om han. Jag är inte pappa Bartal, ett la Bartal. Och nu har jag brukt alla pengarna på chips och Pringles. Och nu ska jag läsa rätt och jag har inte sova ju om han. Det är inte min problem. Jag vill släppa att läsa rätt men jag har inte kan sova på så om han. Hur ska man kan sova klä av honom bara på då? Hur ska henne ta inte upp honom om han? Jag vet inte, han är mig och jag har alltid, jag har blivit en vecka alltid. Men om han, kan du köpa med en sova på så om han? Om han äger några pengar, han lever av pension. Jo men jag vill chatta och det känns till Alice. Alice har så rätt att det och ju Bartal har snackat om affären och ja men så är vi för att med att gå i för dig här om affären och så ska här är en sån stor hoppeputa som man kan hoppa en sån formax med en puta och så hoppar man ordentligt högt och det har vann på att det är gott nog ska man sitta i en rum och lusta till en man i några timmar men det är så förbi i stuttet att hoppa som adressen i om man, jag tror mig inte släppa till så här öppna om man du bara hugga dig jag vill gärna ha en sopa så för tid jag vet att du har en sopa man ska att det är nästa sommarferien kommer Jakob då får du arpa i att kommunen är långt och jag tror mig inte att höra på att jag är mycket svär i det du får inte min sopa och ta inte appan och ni får ta det piss. Så åker du med och gillar jag nu. Finna det man kan göra om jag går i.